3-4 sekunder för länge utan det ner till brukar bra då har vi sista hittet i gren 21 och vi kallar gren 22 som står som hittet för flickor utan hittet ska ha bana 1, alla plats kan bli bana 2, Elina Karlsson, bana 3, Sanna Forsman, Malen, bana 4, Ingrid Karlsson, Malen, bana 5, Ingmar Sardell, bana 1, bana 6, Mikael Samuelsson, Sverige, bana 7, Klara Florén, bana 9. Har vi grabbarna här, över mot första vändning och först vänder Robert Lindblom på 27.06. Tvåan är Adam Östermark på 28.03 och Lia är Nilsson och Lindblom på 28.22. Så vi ser inte starkt när jag var där. Det ser ut som att det är rådet som har jämnare då. Det är också Robert Lindblom först mål på 56-89.